Idag är två veckor kvar till valdagen. Nu handlar det väldigt mycket om att försöka få de människor som funderar på Folkpartiet på att verkligen välja Folkpartiets valsedel. Därför kör vi idag igång en som pågår två veckor framöver. Ni har information om starka valdistrikt ute. Använd dem och försök att se till att Folkpartiet syns väldigt mycket där vi vet att vi har väljare som funderar på att rösta på Folkpartiet. Vi bör påminna oss om det där då och då att det är klart att vi behöver hela tiden återvinna förtroendet hos människor. Även om det ser hyggligt bra ut nu så är det många som inte har bestämt sig. Prata om grundbudskapen, kunskap i skolan, Lärlingsjobb för att unga ska få komma i arbete och se till att skapa en värdig äldreomsorg med tydliga rättigheter för äldre. Vi håller huvudfrågorna vid liv och vi försöker höja tempot de här sista två veckorna. Kör hårt i valkampanjen.